Vi är inte vad vi vet, utan vad vi är villiga att lära oss, skriver Mary Catherine Batestone och ringer med dig in vad all mänsklig utveckling handlar om. En röd tråd går genom allt vi gör här på SFV. Allt handlar om bildning, om lärande, om kultur på svenska i Finland. Det är vårt uppdrag och det är det vi brinner för. Och därför är också vår fest, vår digitala fest, en bildningens och kulturens fest. Varmt välkomna! Finlandssvenskheten synades nyligen i en större studie över en längre tidsaxel och speglades mot internationell konjunkturforskning. Det här är en alldeles nödvändig utblick. Vi lever inte i någon isolerad avkrok. Världens vågrörelser påverkar här lika väl som på annat håll, som vi märkt inte minst det senaste året. Den här studien spanade mot framtiden. Vad behöver vi satsa på för att det svenska i Finland ska må bra? Överleva, bli starkare på sikt. Och forskarna är eniga. För att svenskan inte ska krympa till en rent privat angelägenhet så krävs kraftansträngningar från finlandssvenskt håll, sa forskarna, och pekar med hela handen på den finlandssvenska skolan, den svenska bildningsvägen. Det är såna gånger vi i Svenska folkskolans vänner känner oss stärkta. Vår förening, grundad år 1882, jobbar fortfarande 139 år senare med det svenskan i Finland behöver för framtiden. Det vill vi fira och det gör vi genom att uppmärksamma insatser inom folkbildningen, för kulturen, för det svenska språket. Vi jobbar för att de medel vi fördelar ska resultera i verksamhet som gör skillnad, som gör världen bättre, och vi håller ribban högt. Vi stämmer av allt det vi gör med forskning och med sakkunniga, och det är precis så ambitiöst som det låter. Och i det arbetet är du som SFV-medlem med. Med dessa ord, varmt grattis till utmärkelserna. Vi fortsätter att jobba tillsammans för ett Finland där det svenska är självklart och starkt.